Innan avsnittet börjar så vill jag i samtalsämnets namn och som ett fult knep för att öka videons interaktion passa på att uppmuntra er till att bidra till diskussionen. Om du lyssnar i Spotify-appen kan du scrolla ner och ge ditt svar på frågan "Vad tycker du om samtal och debatt?" Där kan du även rösta om vilken typ av avsnitt du vill se i framtiden. Gillar du de här mer samhällsanknutna diskussionerna? Eller hade du hellre lyssnat på djupa filosofiska samtal om till exempel vad är medvetenhet? Finns det mer liv i universum? Och lever vi i en simulation? Om du kollar på YouTube finns såklart kommentarsfältet där du kan svara på vilken typ av samtal du föredrar. Och låt oss fortsätta samtalet om samtalet där. Jag uppmanar och kräver såklart att det görs på en sansad och respektfull nivå. Nu, här kommer avsnittet. Men då bryter jag den fjärde väggen direkt och säger hej och välkomna till avsnitt 7 av Inget om allt. Och idag sitter jag här med Josef som var med i förra avsnittet och ett avsnitt långt innan det. Var det förra? Är det så? Ja, det måste det vara. Ja, det var det kanske. Ja, jag har inte gjort något sedan dess. Nej, okej. Okay. Ja, men då var det fel. Säg hej eller något. Tjena! Och bredvid mig här, vem fan är du? Ja, det är Alling. Eller Simon Alling om man ska säga hela mitt namn. Carl kallar mig Alling och jag kallar egentligen inte Carl för Carl. Och Josef kallar mig nog också Alling, tror jag. Ja, jag tror det. Mm. Ja, det går ju inte att kalla dig Simon. Nej, det gör ju inte det. Känner dessa gubbar från Carl från Chalmers och Josef via Carl. Ja, och primärt ska väl samtalsämnet vara debattklimatet. Kanske breddar ut till yttrandefrihet eller kanske viker av till vad som helst. Det känns som att det kan nog bli så. Ja. Det är lätt att man säger att nu ska det vara det här temat och så kommer det bli något helt annat. Vilket är bara härligt tycker jag. Så vi får se vad det blir för titel på den här poddavsnittet. Men vi fokar på debattklimat i alla fall. Ja. Det är därför vi är här. Samtal har vi också haft som ett nyckelord. Samtal, ja. Mm. Kommunikation kan ha nämnts. Ja. Right, right. Ja. Jo, i alla fall när vi diskuterade vad vi hade för okej, okay. Ja. Varför ville du ta upp det ämnet, Carl? Jag ville nog ta upp det för att jag upplever att det idag är ofta svårt att uttrycka sig utan att bli antingen medvetet missuppfattad eller i alla fall missuppfattad utan att folk lägger någon något gediget försök i att försöka förstå vad det var man menade. Mm. Jag tycker inte att det är ett behagligt sätt att ha en demokrati på. Mm. Om man ska gå så brett. Då får jag leka lite programledare och bara fråga, har du upplevt någonting? Alltså, har du personligen upplevt det? Eller är det något som du ser, har sett från utsidan? Jag har väl helt klart upplevt det själv, eller snarare så här, jag har sett det utanför. Mycket i det allmänna rummet och kanske även lite i det privata rummet. Och genom det inte vågat skina igenom helt med mina egna åsikter, right? Mm. Så i vetskap om hur det har gått för andra så har jag valt att hålla käften ibland. Det här är ju väldigt intressant. Det blir lite som att vi får lära känna varandra lite mer när vi har detta samtal. För vi har ändå känt varandra ganska länge. Yeah, det här trodde jag faktiskt inte om dig. Så det är ju faktiskt kul att, eller kul är det inte att höra. Men spännande att höra. För det trodde jag faktiskt inte att du kände så. För jag håller ju med dig. Jag kan ju också ha upplevt det. Jag har nog svårt att säga något exempel eller så. Men, men liksom, jag har heller inte vågat säga allt vad jag tycker. Faktiskt. Det är väl, så det här är ett ganska stort steg att våga sitta och prata offentligt eller hur det blir. Liksom. Ja, det är en metadebatt förvisso. Ja, ja, absolut. Men metadebatter kan ju, ja, de är ju inte helt fristående från ja, det de handlar om heller. Så.
Har du upplevt Alling? Har jag upplevt vad då? Bra fråga. Ja, vad var det vad var frågan jag ställde dig? Alltså, har du upplevt att du inte vågar eller kan uttrycka dig i de åsikter som du faktiskt har? Ja, det skulle jag säga att jag har. Just på grund av själva anledningen till att vi skulle diskutera detta med samtalsklimat och så. Är vi verkligen välvilligt inställda till varandra i avseendet samtalspartner eller samtalsmotpart? Mm. Eller är vi, hugger vi direkt liksom, om vi tycker att någon verkligen har fel, någon uttrycker någonting som vi tycker är, men så hur kan du tycka så? Mm. Gräver vi djupare då? Försöker vi förstå eller blir vi... Right. Frågar man faktiskt hur kan du tycka så? Eller blir man bara negativt inställd till personen direkt? Mm. Jag ställer det här som någon slags retorisk fråga. Mm. Men mitt svar på den är att det är för sällan som jag upplever att man vill förstå. Mm. Och för ofta som man... Och jag hörde detta på en podd på vägen hit faktiskt. Mm. Att det är tydligen vanligare nu för tiden att misstänkliggöra motståndaren. Jag gillar inte ens ordet motståndare, men meningsmotståndaren. Debattmotståndare. Ja, men ni förstår ju. Åsiktsmotståndare, ja. Misstänkliggöra. Det är inte konstruktivt och det är inte hederligt. Det är verkligen inte det. Men det förekommer. Och man är ju en social varelse. Man vill ju inte bli ovän med sina typ vänner, nej, släktingar eller vad det nu kan vara. Ja, precis. Kan det vara därför som svenskar inte vill prata om så mycket... Alltså den generella svensken vill ju kanske inte oftast prata så mycket politik. Eller vad det röstar eller sådär. Alltså jag har en tanke med just om detta angående att prata vad man röstar på. Om jag skulle säga till någon eller till podden vilket parti jag röstar på, så skulle en stor skara människor av de som hör det anta, jaha, du har alltså alla åsikter som det här partiet har. Det är ju inte sant. Utan vad jag menar när jag säger att jag röstar på ett parti är ju att av de partier jag har bra koll på, så är detta partiet det som jag håller med mest om. Eller om de viktigaste frågorna om. Men det blir ju liksom att om man säger att man är socialdemokrat, att folk förknippar det med allt de har hört om socialdemokraterna. Mm. Om man säger att man är sverigedemokrat, så antar man direkt att personen vill begränsa invandringen. Mm. Men det kan ju vara helt andra aspekter som gör att man vill vara sverigedemokrat. Mm. Right? Mm, verkligen. Så det ligger nog i och för sig någonting i att gissa slash anta slash tro att någon som säger sig rösta på parti X också håller med det partiet i deras hjärtefråga. Eller deras största, deras viktigaste fråga. Right. Oavsett vilket parti det är. Liksom. Just det. Så. Det är väl kanske mer de andra frågorna som man inte nödvändigtvis då håller med om bara för att man röstar på det partiet. Mm. Men oftast tänker jag ändå att hjärtefrågan slash de stora frågorna som ett parti har, de håller väljarna med om i alla fall huvudsakligen i stor utsträckning, i hög grad. Right. Ja, jo, men så är det. Men du har ju inte fel för det, så. Det är klart att det finns säkert någon som röstar. Det finns säkert någon som röstar på ett parti och ändå tycker att de har fel i sin huvudfråga. Mm, huvudfråga. Ja, för alltså ett parti är så mycket mer än sin huvudfråga. Men sen är ju också, när man röstar på ett parti så röstar man inte bara på en huvudfråga eller på alla de andra frågorna, utan man kan ju även rösta på partiet för, ja, men för rörelsen, för debattklimatet i partiet. Alltså att man vågar prata klarspråk eller man vågar
tänker jag. Jag tror till exempel att det är därför som SD har blivit så stora senaste decenniumet. För att man har upplevt att man inte kan tala kravspråk om invandringen, om integration. Därmed har SD varit lösningen för att man där i det partiet så kan man prata hur man vill utan att man känner att man blir liksom, ja, liksom slagen på med ord liksom. Jag tror att det är därför som till exempel SD har ökat väldigt mycket på grund av allt det här hyschandet liksom. Och då drar sig den gruppen som tycker på ett visst sätt, drar sig till sammanhang där man kan prata klarspråk, där man vågar säga vad man tycker, där man inte blir dömd så här liksom direkt. Du är det här. Så liksom. Så det behöver inte alltid bara vara partiet och huvudfrågan, utan det kan även, tror jag, vara folkrörelsen liksom bakom. Mm. Det har ju Alexander bara pratat mycket om, det här med korv och sushi, alltså medborgerlig samling och sushi liksom. Right, right. Vad Sverigedemokraterna gör för varmkorven ska medborgerlig samling göra för sushi liksom. Alltså det här liksom, ja, kanske var dålig jämförelse, men liksom man röstar kanske också på en folkrörelse liksom också. Inte bara liksom bara partipolitiken liksom. Och även på företrädare kan det vara. Ja, det kan vara att man tycker att ja, den eller den eller flera företrädare för det partiet, de vill jag se i en regering eller så. De klarar av att ha flera tankar i huvudet samtidigt, eller de kan fatta vettiga beslut eller ja, vad det nu är man tycker är viktigt. Så det finns ju i alla fall då tre aspekter som man kan göra att man väljer ett visst parti. Men samtalsklimatet handlar ju inte bara om partier heller. Nej. Eller hur? Nej. Även om det ofta typ hamnar där. Och det är inte så konstigt. Men om man försöker hålla det borta därifrån i alla fall vissa gånger, var hamnar man då? Var hamnar man när man inte knyter tankar och åsikter till partipolitiken utan låter dem behandlas mer fristående? Politiska åsikter i sig eller bara tankar överhuvudtaget? Ja, det blir väl politiska. Alltså vissa samtalsämnen är helt opolitiska. Vissa samtalsämnen är helt politiska. Eller vissa samtalsämnen är uppenbart opolitiska och vissa uppenbart politiska. Och sen finns det de som inte är uppenbart det ena eller det andra. Som i de flesta binära klassificeringar så finns det sällan en helt knivskarp gräns, utan det finns några uppenbara och sen en gråzon. Och det är väl kanske de i mitten då som, för de helt politiska samtalsämnena kanske måste knytas till partipolitik till slut. Right. De helt opolitiska kan inte knytas till partipolitik. Kan inte koppla vilken glass som är godast till vilket parti man ska rösta på. Men de i mitten då? De som kan sätta sig i en politisk kontext men inte måste. Det är nog de jag vill komma åt då. Right. Tanken är då, vad händer om man diskuterar ett ämne där man är oense i de områdena då? Utan att blanda in politik. Jag tror att det kan vara utan att blanda in partipolitik i alla fall. Yeah. Jag tror att det kan vara konstruktivt. Mm. Mer konstruktivt än att direkt hoppa dit. Jag vill att man ska kunna ställa en fråga som en frågeställning. Jag vill att man ska kunna lyfta tanken. Varför anger vi skattesatsen efter sociala avgifter? Som om de inte är en del av skatten. Och säger att skatten är 30% eller någonting. Varför anger vi inte skattesatsen som en andel av hela ens inkomst, inklusive sociala avgifter, och betraktar dem som en skatt? Jag vill att man ska kunna lyfta den frågan som en rent faktuellt inriktad fråga. Utan att det nödvändigtvis måste betyda att man arbetar på Timbro och nu ska man minsann driva slopning av all skatt. Right. Men jag tror att det är många som uppfattar den frågeställningen som
politiskt färgad redan när den ställs. Alltså mot höger liksom? Ja, i det fallet. Så det ska inte... Det borde inte göra politiska anknytningar till nyfikenhet. Mm. Nej, det kan man ju definitivt hålla med om. Och det kan man se att det gör ofta. Alltså, du ser ett exempel nu, men det är ju... Ja, jag tror att många skulle uppfatta bara tanken eller att det omnämns som ett politiskt ställningstagande. Mm. Att nu tycker du så här, liksom. Bara för att du ställer den frågan. Ja. Så du menar, typ. Ja. Ja. Det tycker jag ändå att det kan jag nog känna igen också faktiskt. Medan jag ser den frågan som ett sätt, en del i att söka sanning, som jag kallar det. Ja. Och det behöver inte betyda att det är liksom objektivt sant att sociala avgifter är en skatt. Men man behöver kanske kunna diskutera det. Om någon kan övertyga mig om att det är så, då kommer jag kanske se det som en sanning. Men om någon kan övertyga mig om att det inte är så, då kommer jag tänka, aha, du förklarade för mig varför det inte är så. Det var viktigt. Ja. Ja, ja, sanningssökande. Jag är ju också akademiker liksom. Jag tycker sanningssökande är så vackert i sig liksom. Det är en av de största katalysterna för teknisk utveckling. Ofta. Och social. I förlängningen sure, då. Yeah, ja, sure. Jag är lite bekymrad över sådana här saker som att idag, om du ska göra ett forskningsprojekt, så behöver du motivera hur det etiskt gynnar vissa aspekter av samhället för att få göra det. Vet du att det är så? Ja, jag vet inte exakt vilka punkter det är liksom, men så här, jag tror att det till exempel ska gynna lika behandling av människor. För att få göra ett forskningsprojekt i allmänhet? Kanske för att få funding till det. Men borde du inte forska om mycket. Tänker jag. Nej, och det är det som bekymrar mig. Men det forskas ju om mycket. Som inte verkar ha något att göra med. Idag forskas det väl... det var väl lite det, jag kommer inte ihåg vilket samtal det var. Men vi hade ett samtal om det. Jag tror du sa att man får inte forska i vad som helst utan att... Som du är inne på det, att man måste inkludera. Eller man måste på något sätt redan innan man ens... gör forskningen så måste du ta ställning till en massa grejer för att överhuvudtaget få... Är det så du menar? Mm. Och nu låter det ju som att Josef backar min claim med referat till mig. Vilket var... men kan vi inte göra så här då? Som jag tycker att man borde göra oftare. Sure. Vi konsulterar det goda internet. Och vad har vi för rimlig sökfras för att hitta någonting om detta? För om det är någonting jag tycker skadar samtal... Så är det killgissningar? Mm. Nej. Nej. Vad är det förresten? När man bara gissar. Ja, jo. Utan att veta. Jag killar men, inte bara det, utan du berättar om något som om det är sant. Ja, utan att jag är källor just och det. Du bara har gissat. Det har du rätt i. Är det en typisk killgrej att göra? Ja, man brukar skämta att det är typiskt män som så här tror att de vet någonting och så har de ingen jävla aning. Okay. Så det har blivit en liten sån sägning, en killgissning. Liksom. Ja, det är nog någon typ av feministiskt ursprung. Ja, i det. Ja. Men det är en direktöversättning av mansplaining. Fast det är bättre än det. Fast det är ord. Jag har tänkt att det är två olika saker. Anyway, du killgissar alltså. Du visste inte. Det jag ville säga var att många samtal hade blivit bättre om det var en helt naturlig sak att mitt i samtalet pausa, söka upp fakta och källa här, ja, men, liksom. Precis, så att inte
Så att inte alla måste ha allt i huvudet. Nej. Alla siffror, nej, alla procentsatser, nej, alla rapporter, alla utredningar. Mm. Pausa samtalet. Mm. Sök upp underlag. Mm. Alltså fakta är alltid ofta debatterbart. Mm. Men sök upp underlag så att korten ligger på bordet. Här är ju verkligen ert ämne, så jag överlämnar allt googlande till er. Ja, det här är ju rimligt. Forskning på människor måste etikprövas och godkännas innan den får påbörjas. Det är då det liksom markerade citatet högst upp på Google från, och det kom från etik... vad heter den? Etikprövningsmyndigheten eller någonting. Men är du säker... Nu har vi inte läst igenom hela det här, för det är en lång text. Men kan det vara så att det kanske handlar om att forskningen inte ska syfta till någonting som anses etiskt destruktivt? Ja. Och det vill säga inte att den måste syfta till någonting som anses etiskt konstruktivt. Sure, men du har gjort exjobb på Chalmers, right? Ja. Visst var det ett krav för dig också att under bakgrundskapitlet ha en såhär, vad gynnar detta mänskligheten? Vi var tvungna att i vår... Vi gjorde en prototyp till en militär medicinsimulator. Mm. Första hjälpen för militärer i VR. Och vi var tvungna att inkludera ett stycke där vi sa att det här kommer rädda liv. Aha. Det här kommer gynna samhället genom att rädda liv. Liksom. Ja, det var några år sedan nu. Men jag minns inte vad jag skrev, om jag skrev någonting om det, och i så fall vad. Det skulle möjligtvis kunna vara så att när rubriken innehåller ord som militär, så blir det i forskningssed och praxis viktigt att motivera att det vi tar fram här nu handlar inte om att mörda, döda, slakta miljontals människor eller något sånt, utan det handlar om bla bla bla, rädda liv, skrev ni. Är vi på ett stickspår eller är vi fortfarande på huvudbanan? Jag skulle ändå säga att vi är på huvudbanan, för att det här har ju med grejen att göra. Det vi generellt så kan säga att den ingången vi hade var ju att man inte kan forska på vad som helst, utan allt blir lite för woke insnö, alltså att det blir lite vänstervridet. Det var väl där vi snackade om någon annan gång, tror jag. Alltså sure, men jag tänker inte bara nervös vänstervridet, utan vad en... Jag tycker här passar ordet PK mer än woke. Mm, okej. Okay. För PK är ju rörligt, va? Mm. Det, beroende på vad som är praxis i samhället just för en tid, så ändras det. I Tyskland på 40-talet var det okej att forska på människor på väldigt oetiska sätt, enligt vad vi tycker idag. Men det var inte woke, menar du? Nej. Mm. Woke är en fast rörelse, tänker jag. Som sammanfaller mycket med vad som är PK idag. Mm. Ja, just det. Just det, du gör skillnad på woke och PK, ja. Just det. Det är smart gjort. För PK, ja, jag hade tänkt på. Det make sense. Källhänvisningar. Jag vill inte att man ska behöva ha dem i huvudet. Men jag vill att man ska behöva använda dem. Mm. Och då tycker jag att i ett live-samtal så här så behöver man få pausa. Googla. Yeah. Ta fram det man vet att man har läst någon gång som man får sin data ifrån. Så att de korten ligger på bordet för alla i samtalet. Om det är en diskussion online, då har man ju tid att göra det utan att pausa något samtal. Tänk om vi hade kunnat få ha lite mer källhänvisningar och lite mindre jag vet att det är så här, sluta ifrågasätta det, hur kan du, det är bara att googla och sånt. Poängen, vi kan ju egentligen lämna en öppen eller en ostängd dörr, ska man väl säga, angående just forskningsunderlag. Men det är fortfarande på spåret, det ska inte läggas värderingar i nyfikenhet. Mm. Ja, men precis. Just det, och om man ska ta det hela vägen så borde man ju få forska på vad som helst då. Ja. Och jag kan ju tycka att
att vissa så här principer som vi har idag borde tas hänsyn till i forskningen också, så man ska inte forska på vilket sätt som helst. Nej. Right? Du får inte av nyfikenhet för hur hjärnan funkar ha ihjäl en människa för att kolla på den hjärnan. Mm, nej, så är det ju förstås nästan under det system vi har med lagar. Ja, ja, men det är också subjektivt och någonting som bara finns i vårt samhälle nu, råkar det göra liksom. Ja, ja. Men eftersom en så stor majoritet håller med om att man inte ska få forska på folks hjärnor genom att döda folk, så kan vi vara glada att det fortsätter vara så tabubelagt att forska på det sättet att det är olagligt och görs inte. Just det. Men vi behöver inte säga att man specifikt inte får döda någon för att forska. Man får inte döda någon av någon anledning alls, utan vissa undantag. Polisen får döda människor i vissa situationer och så vidare. Liksom. Mm. Men utgångspunkten är ju att man inte får göra det oavsett syfte. Så man behöver inte säga just forskning. Men även om man undantar allt som så att säga uppenbart att man inte får göra i sin forskning, så kanske det kan behövas vissa begränsningar ändå. Mm. I alla fall när det gäller att dela ut pengar till det. Alltså de flesta friheter behöver ju någon begränsning ofta. Om vi ger total frihet åt alla, då har vi ju egentligen typ anarki. Då blir det ju alltid bara den med störst våldskapital som vinner allt. Sånt tar över. Typ. Så även där vi tycker att men frihet är viktigt, så sätter vi ju alltid begränsningar på den. Och kanske behövs det även inom forskningen. Jag kan inte komma på något klockrent exempel, men det kanske inte är självklart att man vill dela ut forskningspengar till någon som av ren nyfikenhet vill ta reda på hur man bygger den mest effektiva gaskammaren. Right. Alltså, ja. Det finns ändå någon rimlighet i att inte använda skattepengar till den forskningen i alla fall. Nej. Och samma logik kan man inte koppla så långt att det borde finnas värdering i att fråga om skatt ska komma före eller efter. Vad sa du? Sociala avgifter. Sociala avgifter. Vad menade du nu när du ställde den frågan? Man borde ju kunna så här mappa. Det finns ett case för att inte ge pengar till folk som utvecklar effektiva gaskammare. Mm. Det finns ett case för att man borde lägga en värdering i om någon undrar över detta. Oj. Ja. Det finns en risk att man hamnar i den slutsatsen. Eller hur? Jag tycker att det är uppenbart att i det ena fallet så är det inte så. I fallet om skatt så borde det inte finnas en värdering i det. Och i fallet om gaskammare så borde det göra det. Men det betyder att någonstans på vägen dit så måste man dra en linje. För båda kan grunda sig i ren nyfikenhet. Mm. Men båda kan också grunda sig i ett aktivistiskt... En aktivitet. Menar du att du vill göra skillnad på skattefinansierade forskning och privat investerande forskning? Menar du? Det var nog inte alls det. Nej, okej. Nej, då kanske jag var inte helt med. Det var bara en frågeställning. Det Carl menade var att om man begränsar gaskammarforskning med hänvisning till etiska aspekter, då gör man det för att man tänker att den som vill forska på gaskammare kan inte göra det av ren nyfikenhet, utan den vill använda dem till något dåligt. Just det, då är jag med. Och på samma sätt så skulle man då tänka att den som lyfter möjligheten att ange skattesatser på ett annat sätt, den vill inte göra det av ren liksom korrekthet eller nyfikenhet eller matematiskt intresse eller något sånt, utan den vill göra det för att driva en högerinriktad åsikt. Mm. Men du skulle också kunna dra det till att personen som tar fram den effektiva gaskammaren behöver inte nödvändigtvis vara intresserad av att använda den. Mm. Men genom att utveckla den så kan en annan person använda den. Så är det.
Och på samma sätt så om du frågar någonting om skatt, så du behöver inte nödvändigtvis vara nyfiken, men det kan inspirera en högerrörelse. Du sa du behöver inte vara nyfiken, men du menade du behöver inte ha en åsikt. Just det. I den frågan. Ja, du behöver inte ha en åsikt. Ja. Du kan vara rent nyfiken. Mm. Men genom att ställa frågan inspirerar du en högerrörelse att säga fan vad massa skatt vi betalar. Vi borde inte ha skatt efter social avgift. Tänker du då att därför så är det rimligt att inte nödvändigtvis rimligt att tillskriva folk en åsikt för att de lyfter en fråga, men ändå typ ifrågasätta att frågan lyfts med hänvisning till att det kan väcka åsikter hos andra? Ja. Ja. Det finns ett jättebra exempel här. Det borde gå att göra i en sansad metadebatt. Utan att anklaga den som lyfter frågan. Ja, det ska ju också sägas att jag menar att det finns ett case för detta. Men det betyder inte att jag inte leker djävulens advokat nu. Nej, det förstår jag. Mm. Men det finns ju ett exempel, jag vet inte om det var inför valet 2018 eller något. Men det fanns en forskare som tog fram en studie på hur mycket invandringen kostar Sverige. Joakim Röst. Mycket möjligt. För det här var ganska känt. Jag hör ju att han passar ju in i det samtalet vi har nu som handen i handsken. Ja, för han var uppenbart en rå liksom vetenskapsautist liksom. Som säger, det här är en fråga jag vill ha ett svar på. Ja. Så jag utforskar detta. Det är inte om din det uppgift, finns helt en fråga där människor efterfrågar kunskap och jag levererar kunskap, så tror jag att jag gör någonting bra. Mm. Mm. Och om sen vissa vill använda det som slagträ för det ena eller det andra, jag tror att nettoeffekten av att försöka komma med kunskap i frågor som debatteras är en bra sak. Men när han publicerar detta, så istället för att få frågor om vilka metoder använder du och så här, så den kritik han bemöttes av var det smart att publicera detta inför valet? Ja, hur tror du att detta kommer påverka människors åsikter om invandringen? Hur tror du att det här kan användas? Tror du att det här kommer användas i valrörelsen? Ja, eller någonting i den stilen fick han ju som fråga i Aktuellt. Där han var med. Ja. Och han stod tyst i 20 sekunder eller någonting. Bra länge. I alla fall samma exempel vi tänker på. Ja. Ja, utan att kunna få fram ett svar. För att han trodde att han bara forskade. Vem var det? Joakim Röst, eller hur det uttalas. R-U-I-S-T. Ja, får kolla upp det sen då. Och han är... Det är verkligen precis som Carl beskriver det. Han var i alla fall, vet inte om han var det just då, men han hade eller har varit aktiv inom Miljöpartiet. Mm. Om jag inte minns fel. Och forskade ändå då på, kan jag inte citera forskningsämnet eller så, men invandringens kostnader ungefär. I Sverige då? I Sverige. Mm. Och han sa i den intervjun, tror jag, vi har inte invandring för att tjäna pengar utan av humanitära skäl. Inte ordagrant citat, men ungefär så. Jag tror att det är svårt att säga att det finns en samhällsekonomisk vinst med flyktinginvandringen. Det betyder inte att vi inte ska ha en flyktinginvandring, för vi har den inte av ekonomiska skäl utan vi har den av humanitära skäl. Och så medför den en ekonomisk kostnad. Så han ansåg inte att hans forskning representerade en åsikt. Nej. Men han möttes av uppfattningen att den gjorde det. Och till och med i det största nyhetsprogrammet. Och det gjorde den nog. Ja, Sverigedemokrater använder nog detta för att kolla, så att säga, hallå, kolla, det här kostar, vi borde sluta med invandring. Han var inte den enda forskaren, eller vad man nu ska sätta för stämpel på honom. För jag vet att det var flera
Jag kommer inte... Hans Rosling, vet du vem det är? Mm. Ja, jo. Jag kommer inte ihåg vad det är han var. Han lever inte längre. Men jag minns att han också hade någon sån grej att han... Han på ett väldigt så här... Det var nog i något liksom familjärt tv-program där han fick frågan typ. Och han väldigt så här... Barnsligt visade liksom så att alla skulle förstå hur vad det kostade si och vad det kostade så. Och liksom, och hans take på det var ju också att han sa det sista han sa typ, vilket var jättekontroversiellt när han sa det för typ 10 år sedan, att Jimmie Åkesson har rätt. Vill man hjälpa fler människor så ska man göra si och inte så, arbetet sådär. Och sen hade, var det Ola som tvingade oss att ta fram siffrorna då. Så var det 500 kronor för var och en som kommit till Sverige. Och 25 kronor skulle vara i flyktinglägret. Men vi har bara betalat 10, va? Och sen har ju allihopa snappat det här nu till slut, va? Att det jag säger är precis det som Sverigedemokraterna har sagt. Men då sa vi, det var Olas formulering. Vi får inte låta Sverigedemokraterna få monopol på en sanning, va? Så han var faktiskt inte, han och Joakim var inte den enda, utan Hans Rosling vet jag också var väldigt, han var väldigt insnöad på detta ämnet också och hade väldigt mycket bra. Vad är likheten mellan Röjst och Rosling i det här avseendet? För Röjst, han la ju fram sina forskningsresultat och verkade helt oförstående till att det skulle kunna användas i en valrörelse. Mm. Rosling, menar du då, mm, sa Jimmie Åkesson har rätt. Det är ju ett tydligare politiskt ställningstagande, kanske. Det har du helt rätt i. Detta var dock att jag vet att han hade varit med i flera olika sammanhang. Och hade, jag tror att det var bara vid ett tillfälle som han sa detta. Så det var inte så att han vid varenda tillfälle som han tog upp det här sa det. Men det var väl, jag tror det hade varit snack om Jimmie Åkesson innan. Mm. Och det, alltså är du med? Ja. Att han liksom tog det. Det fanns en kontext. Ja, precis. Där sa du det. Det fanns en kontext. Men jag ska inte säga prata för mycket om honom, för jag har inte stenkoll på honom. Jag vet att jag lyssnade på honom för många år sedan. Men det är spännande. Kände du... kanske tog över din grej där. Men du tog upp Joakim Röjst. Ja. Yeah. Kände du att du fick fram det du ville få fram om honom? Ja, det var ett verkligt exempel på en forskare som var nyfiken och blev antagen ha en politisk agenda. Eller i alla fall blev ifrågasatt för att hans forskning skulle kunna användas i det syftet. Ja, yeah, sure. Yeah, yeah. Det är typ det bästa exemplet vi har, tror jag, från verkligheten. Om man ska tänka på kända exempel i Sverige. Det är så ikoniskt. Det blir ju aldrig tyst så länge i en tv-studio. När var detta? Hur länge sedan var det? För jag kan vi ju fråga Google om. Mm. Men det måste ju vara inför valet 2018, tänker jag. Ja, det var ändå så nyss, så att säga. Alltså, det är bara 4 år sedan då. Men det är det. Ja, det var i maj 2018. Mm. Eller, ja. Mm. Och det var på SVT, sa du, Aktuellt, eller var det? Ja. Och var det då inför valet 2018 som man... Alltså, valet var i september. Mm, men precis. Men när var denna då? I maj, sa du. Mm. Ja, just det. Ja. Så det var ändå några månader innan då. Han presenterade ju inte det som en del av någon valrörelse. Nej. Eller så. Han gjorde väl bara sin forskning. Mm. Mm. Ja. Det är väl någonstans bra, såklart, att det ifrågasätts, tycker jag. Det är väl bra. För att annars kan det bli så att man har en dold agenda, liksom. Ja, det kan vi säga. Det är precis, det är jättebra. Så faktiskt, det jag tycker det är ganska bra. Mm. Vare sig det är vänster eller höger. Det är bra att man blir ifrågasatt. Men sen måste man också, det här är viktigt, tycker jag. Det är jävligt viktigt att man faktiskt blir betrodd om man faktiskt inte har en dålig agenda. Är du med? Om man genuint var nyfiken, är du med? Nu vet jag hur det var i det caset om för han var miljöpartist, sa du, eller? Jag kan inte säga när han var det eller om han har slutat vara det eller så. Och jag kan egentligen inte svära, jag kan inte ta gift på att han har varit det, men killisa lite. Tar från minnet. Det skulle vi också kunna googla upp och det kanske vi borde göra egentligen. Men ta med en nypa salt. Man kan googla om man lyssnar på det. Men nyss när du sa det, att det är viktigt att ifrågasätta så att det inte finns en dold agenda, så sa jag, det är jättebra. Sen tänkte jag bara en vända till och kom fram till, eller kom fram till, och tänkte,
Vad då dold agenda? Handlar forskning om att ha... Kan forskning ha en agenda? Det finns ett kapitel i varje rapport som tolkar resultaten. Yeah. Är det inte det man ska ifrågasätta och kritisera? Och inte typ varför personen eventuellt gjorde forskningen? Eller är det legitimt alltså, liksom? Hela vetenskapens princip här är ju att för att undvika att vetenskapen är färgad av åsikter så ska man i varje studie eller varje forskningsprojekt berätta hur man har gått tillväga för att komma fram till svaren så att forskningsteam runt om i världen ska kunna repetera samma saker och se om de får samma resultat. Mm. För om 10 forskningsteam runt om i världen får samma resultat genom att göra samma samma metod för att forska om någonting så kan man anta att svaren är objektiva. Mm. För forskarteamen borde ha olika agendor. Mm. Och om alla kommer fram till samma svar så betyder det att svaret inte var beroende av agendan. Mm. Och det är liksom vetenskapens metod. De borde egentligen inte ha någon agenda alls. Nej, så. Nej men människor har det. Ja. Mm. Right. Ja, men alltså låt oss vara ärliga. Det är klart att alla människor tror jag väl ändå har någon form av åsikt om man är lite intresserad av samhället. Och är man då forskare på det så är det klart att det kan finnas en liten påverkan, en liten dold... Så här, det kan vara att man faktiskt har en dold agenda omedvetet. Yeah. Alltså att man tänker inte själv så jättemycket på... Man tror att man är ganska... Nej, men jag är inte påverkad, men så är man kanske egentligen det. Utan att man ser det, tänker på det. Ja, yeah. Jag vet att jag har varit en dålig både forskare och journalist. De är ju väldigt nära de två yrkena liksom egentligen. Vetenskapsman. Hade du det? Jag hade varit en dålig. Jag går in i ett projekt med jag vill ha detta svaret. Gör du? Ja, och det gör jag. Jag vet att det är illa och jag försöker ju att undvika det, men alltså... Är du bara mer medveten om det än alla andra? Jag tror kanske att det är så. Jag försöker vara självkritisk i sådana frågor. Men okej, okay, så här. Jag är sjukt mycket bättre än många journalister. Men jag anser mig inte vara tillräckligt bra för att bli journalist. Ja. Ah. Right. Ja. Ah. Jag kanske är... Jag är sämre än många forskare. Forskare tror jag i allmänhet är mindre åsiktsdrivna än journalister idag. Mm. Även om yrkena strävar att vara lika objektiva. Mm. Ja, det är intressant. Det är svårt att belägga varken för eller emot såklart. Mm. Men det är en intressant spaning. Ja. Jag vet ju med mig när jag diskuterar med kompisar. Så kan jag ju... Ja, det här ska jag källa på. Den källan sa emot mig. Den källan sa emot mig. Det här har vi en bra källa. Den får jag med. Den är bra. Den säger vad jag säger. Och det är ju inte vetenskapligt ärligt liksom. Nej. Det säger du som är så själv. Ja, nej. Det är inte hederligt överhuvudtaget. Nu blir det så att jag börjar ransaka mig själv här. Gör jag så? Oh. Utan att jag kanske har insett det idag eller någonting. De tankarna börjar snurra. Gör jag det? Jättespännande. För jag tror ändå jag kan känna igen mig. Nu forskar inte jag, let's be honest. Det tror jag inte jag kan lura någon i att jag gör. Men om jag vill... Jag känner ändå igen mig i det. Att om jag vill ta reda på någonting politiskt så vill jag gärna ha det svaret som jag själv tänker att så här borde det vara. Så jag känner ändå igen mig det. Och att tycker jag att någon... Om jag lyssnar på en person och så tycker jag att den här personen har rätt, då sparar jag ju den åsikten, den diskussionen, alla de bra argumenten, men jag kanske inte har lyssnat lika mycket. För det kan jag väl med. Jag lyssnar kanske mer sällan på någon som jag inte håller med än någon jag håller med. Det är dumt, men... Jag ser ingen anledning till att lyssna på 9 av 10 gånger på folk som jag inte håller med om istället för att utveckla min egen åsikt som jag faktiskt tycker. Mm. Är du med? Att
om jag tycker så här som alla vi som tycker så här, låt oss kalla den för A. Då vill jag utveckla A så att det blir A.1, A.2, att jag får en mer, jag vill utveckla min egna åsikt, för det är det här jag tycker inte det här. Du vill vässa argumenten. Exakt, jag vill liksom, precis som att, då kommer jag inte på någon bra jämförelse, men liksom att jag lyssnar mer och mer på dem som jag håller med om, för jag vill, som du är inne på, vässa argumenten, jag vill lära mig mer om det än att jag vill lära mig något som jag inte tycker. Jag håller med om alls. Ja, det är lättare att vara nyfiken i sånt. Eller så här, man är nyfiken i vissa ämnen. Just det. Och de är lättare att lyssna på. Och då får du åsikter genom de ämnen du är nyfiken på. Just det. Ja. Jag vill vässa motståndarens argument. Och det är bra. I frågor där jag har en åsikt. Mm. Liksom. Mm. Ibland tar det sig uttryck i att jag till och med väldigt rakt på sak säger, det här argumentet du la fram är asdåligt. Använd inte det. Mm. Det andra argumentet du använde är väldigt bra. Mm. Använd det. Just det. Right. Ibland verkar folk typ bli sura då, i alla fall online. Det här är inte något jag har gjort dussintals gånger eller Nej. Så. Men det verkar finnas en tendens baserat på ett litet urval att folk sätter taggarna utåt då och säger ungefär, du ska inte berätta för mig vilka argument som är bra. Liksom. Eller så. Men det är det jag vill göra. Mm. Jag vill vässa deras argument. Och där håller jag ju med dig också. Det har nog hänt att jag gjort något sånt också. Liksom, att säga, det här var ett bra argument. Sen kanske du uppmanar att använda det efter det. Mm. Utan inte uppmanar. Varken uppmanar eller inte uppmanar. Utan bara, det här var ett bra argument. Mm. Där fick du mig liksom. Mm. Men sen säger jag inte, nu ska du gå och få alla andra som tycker som mig. Det brukar jag säga, inte ordagrant, men jag tycker nog ändå att jag några gånger i alla fall har sagt, det borde du verkligen, det där är ett av de bästa argumenten för din ståndpunkt. Mm. Ja. Eller för den ståndpunkten. Mm. Om det är mer allmän diskussion. Mm. Kan vi inte göra mer så? Det hade varit bra. Ja, för det är ju bra, tänker jag, för att man vill från båda håll, så vill vi väl ha, alltså både vad man än tycker, så vill man ju från båda håll väl, säger jag. Men då, man vill ha en smartare, en mer intelligent debatt där vi har starka argument, starka ståndpunkter, vassa argument där man nästan så här, oh jävlar, det där var skarpt, det där var bra. Ju, om vi inte ifrågasätter, om vi inte vässar våra argument, då blir vi bara dummare, är du med? Ja. Men det finns en ett orosmoment för mig i att agera så. Okej. Och jag har tänkt på det lite på senaste. När jag pratar med folk som har skilda åsikter från mig. Och jag fäller mina murar. Mm. Tar in vad de säger. Är intresserad. Försöker ändra mina egna åsikter. Och så här liksom. Om de inte gör detsamma. Mm. Om deras murar är helt uppe. Då drar de mig mot deras sida, men jag kan inte dra dem tillbaka. Jag vill ju på något sätt att samtal ska få folk att mötas i mitten. Just det. Men jag upplever att ibland så är meningsmotståndaren inte intresserad av att röra sig mot mitten. Och om jag då rör mig mot mitten så ger jag ju upp på min ståndpunkt. Vilket, alltså, jag får en mer sann bild, men jag vill ju också att den andra personen ska få en mer sann bild. Det finns två grejer jag måste säga om det. Det ena är min favoritfråga. Vad betyder det? Vad betyder mötas på mitten i det här fallet? Betyder det att man diskuterar frågan på neutral mark eller att båda ändrar sin åsikt i slutändan? Snarare det andra. Att båda ändrar sin åsikt. Okej. Okay. Jag vet att jag har ändrat mitt levernesätt lite senaste månaderna baserat på folk jag pratat med. Mm. Jag är inte säker på att de har gjort detsamma. Mm-hmm. Baserat på hur jag ber dem att leva. Right. Just det.
Okej, det var den ena saken. Den andra är att det här är ett slags prisoner's dilemma. Eller hur? Båda behöver liksom riskera att förlora helt för att båda ska kunna vinna. Mm. Men om bara en tar den risken och den andra bara kör över den, fuck you, liksom. Den första, då vinner den personen allt och den som riskerade ingenting. Det var bara en observation att ja, det finns en, du riskerar när du sänker din mur. Ja. Yeah. Mm. Och lyssna på andra. Om inte den andra också gör det, så vinner den. Ish. Ja, och om man anser att det är en dragkamp mellan två åsikter. Egentligen är det ju inte det. Den som lyssnar kommer alltid vinna. Mm. Okej, okay, men då gör det inget att du dras. Nej, det känns bara snopet. Okay. Jag håller med. Min tanke är att om jag lyssnar på folk, tar ställning till vad de säger, det är bara mer information för mig, så att jag kan använda både det jag visste sedan tidigare och det som jag visste från att lyssna på folk. Mm. För att bilda mig en världsuppfattning och leva enligt den. Så ju mer jag lyssnar på folk, desto närmare en sann världsuppfattning kommer jag. Mm. Mm. Men det finns ju också aspekten av inte bara lyssna utan också tillstå att den andra har något rätt i någonting, om man säger. Och i en debatt mellan typ två partiledare, så tror jag att om inte båda vill söka sanning, så kommer det vara den som gör det. Då kommer det vara den som söker sanning som förlorar röster på det. Ja. Och det är viktigt för dem att inte förlora röster. Mm. Så därför kommer båda hela tiden att vara liksom stenhårda, inte vilja erkänna att den andra kan ha rätt. Eller... Partirepresentanter har ju ungefär som uppgift att inte ändra åsikt. Att presentera sin åsikt. Mm. För om ett parti inser att de har fel och rör sig mot ett annat håll, så lämnar de ett antal människor som röstade på dem utan parti att rösta på. Ja. Partiernas, det måste finnas en bredd av olika åsiktspaket representerade av partier för att täcka en stor del av befolkningen, en stor del av väljarna. Ja. Så därför är ju partiledardebatter cancer. De är inte menade att vara givande samtal. De kan inte vara det. För det ska bara vara representationer av olika åsiktspaket. Mm. Men hade man inte i alla fall kunnat, jag vet att det här aldrig kommer att hända, men tänka sig rent teoretiskt en partiledardebatt där partiledare A säger arbetslösheten är 10%. Och partiledare B som vet att partiledare A vill lyfta fram den höga arbetslösheten säger nej, den är faktiskt till och med 12%. Så din poäng är ännu bättre än vad du... Eller, alltså det behöver man inte säga, men den är till och med 12%. Mm. Trots att det liksom gynnar den andres åsikt. Mm. Men det är i alla fall fakta. Ja, det är ju... För någon definition av arbetslöshet. Mm. Mm. Det hade ju varit bra om man kunde komma överens om vad arbetslöshet betyder eller vad det representerar. Det, inte ens en sån sak kan man ju tydligen vara överens om i förväg. Ja. man kan ju gott koppla detta till kärnkraftsdebatten inför valet 2022. Där de två stora politiska lägren, eller vad man ska kalla det, hade olika faktaunderlag för hur kärnkraften lades ner eller avvecklades och liknande. Liksom. Mm. Ja, det var hemskt. Munhugg bara mot båda. Men det är klart att det säkert finns ett korn av sanning i båda, minst. Liksom. Ja. Men vissa saker skulle man kunna var helt överens om. För vissa saker är inte... En åsikt. Precis. Vad menar vi med arbetslöshet? Inte bara använda det ordet som om alla redan vet exakt vad det betyder. Utan börja med att förklara vad det betyder. När klassar man någon som arbetslös? När inte? Det finns sysselsättningsgrad också. Det är något annat. Det är inte uppenbart för vem som helst vad skillnaden är mellan de termerna. Eller vad de betyder. Lägg fram den faktan. Yeah. Och diskutera sen det som man kan ha som åsikt om det. Liksom. Mm. Men det görs typ inte.
Verkligen inte i partiledardebatter i alla fall. Nej, men knappt alls. Nej. Känner jag. Alltså, jag tycker ändå det finns ganska mycket politiker, alltså så här, unga politiker i massor med olika partier som jag tycker ändå är, jag tycker de är bättre på att bemöta sin motståndare och lite så att man, som du är inne på det, att man lite möts på mitten, men jag tycker fortfarande det är för dåligt, det tycker jag. Jag tycker jag tycker politiker i Sverige i alla fall borde bli bättre på att försöka mötas mitten, för att det finns alltid två motståndspartier, har alltid någon eller några frågor som man är klockrent exakt lika på. De har ju gjort det om NATO. Mm. Så det har hänt. Mm. I alla fall. Mm. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Men visst hade det varit trevligt om istället för att en partiledardebatt pågick om vad som stämmer, så pågick den om hur man ska lösa de problem som finns. Och mindre pajkastning. Håller ni med? Lite klyschigt. Ett annat ord? Eller, nej, eller, men är det, eller vad menar det du? Säger alla typ. Jo, men förstår du jag skiter i om alla andra säger det. Förstår du vad jag menar? Ja. Men håller du med då? Eller? Vad är att pajkasta? Ja. Det är att kritisera personen istället för dess åsikt. Nej, men lite som det vi var inne på, att man beskyller folk eller partier för mycket mot att det är någons fel, mer än att se det stora, alltså som du var inne på där, det är oftast inte ett partis fel. Nej, säg inte då att det är ett partis fel. Säg inte det, för du ljuger. Det är inte rätt, det är inte korrekt. Det menar jag med podcasting. Alltså, istället för att hålla på som en liten sandlåda och hålla på och kasta skit på varandra, försök liksom istället mötas, för det är i mötet som vi blir smartare, lär oss, hittar gemensamma ståndpunkter där vi kämpar ihop och gör det bästa av saken. Alltså jag vill se en svensk riksdag där vi har motståndarpartier som går ihop i en fråga och så kör vi liksom. Alltså det är ju gåshud liksom. Mm. Det har varit som gåshud om man som två motståndarpartier hatar varandra i det mesta, men så kanske i skolfrågan där är vi går emot alla andra för vi håller med här. Nu kör vi. Det har hänt. Mm. Ja, det är inte ofta. Nej, det är inte ofta, men det är gåshud på det. Eller jag vet inte hur ofta det är egentligen. Det händer ju väldigt mycket i riksdagen som vi inte riktigt har hört talas om, för att det är en massa tråkiga motioner typ och grejer som ingen bryr sig om. Det kanske händer oftare än man tror. Ska man ha koll på det så måste man nästan vara politiker i riksdagen. Ja. Du, det är helt omöjligt. Det kanske händer oftare än man tror. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Men jag tycker i alla fall om det händer ofta så tycker jag inte man hör det så ofta. Nej. Men du har ju rätt, det har ju hänt. Och det är ju helt underbart. Men jag vill ha mer av det, är du med? Mindre av det här, kasta skit på varandra. Jag hade ju förhoppningar. Alltså nu, vi kan väl vara överens om att SD kastat mycket paj på framförallt vänstern, men även höger under hela tiden som de har varit ett litet parti och så här, så har de kunnat köra kortet: vi är det enda partiet i riksdagen som inte har något som helst ansvar för alla problem ni har ställt till med här i Sverige. Ni har ställt till med så mycket problem och det är invandringens fel och det är ert fel och ni har gjort så jävla mycket dåligt. Säger de. Dialekten kom in här. Jag märkte det. Ja, nu är det ju såhär. Jimmie Åkesson. Är det Blekingemål? Kov. Nu hade jag så stora förhoppningar för att när de rödgröna satt i opposition, att de skulle ta stora föregångsexemplet och inte göra samma sak tillbaka. Men direkt efter bara några månader i riksdagen, hur mycket, eller efter några månader som regeringsunderlag, hur mycket kan man få gjort på ett par månader i ett land som är demokratiskt och försiktigt och så här, va? Inte så mycket kan jag tycka. Men där stod den rödgröna oppositionen och sa: jaha, nu tankar jag här för 24 kronor diesel. Vart är de där 10 kronorna som skulle varit borta nu? Och vet du vad som stör mig mest? Vad sa hon det? Hon? Nej, alltså det här är typ... jag tror att
Anders Lindberg skrev det på Twitter eller något. Hörde jag inte dig säga nyss rödgröna oppositionsledaren? Nej, rödgröna oppositionen. Jaha, okej. Ja. Skrev Anders Lindberg så på Twitter? Jag tror det var han. Vill du att jag ska kolla upp det? Ja, jättegärna. Det är i konsekvensens namn. För jag tror det var en, om jag inte minns helt fel, så var det en partiledardebatt i början av året. Det var det du refererade till, va? Jag tror det var det, kanske i och för sig, jag kanske sa det vid ett annat tillfälle också. Men jag för mig att det var vid partiledardebatten som vänstern kritiserade ganska direkt. Mm. Och det jag skulle komma in på, det som jag stör mig mest på, det är att de vet ju att det tar tid. Är det med vad jag menar? De vet också att det... Nu kan jag inte heller de siffrorna i detalj, men de vet också att det sades väl att det skulle sänkas väldigt snabbt. Mm, det gjorde det, det gjorde det. Och de har inte, alltså om man ska vara riktigt kritisk, de har ju inte gjort som de har sagt att de skulle göra. De har inte... Jag försökt hänga med i det där, men... Mm. Jag tror, jag har för mig att Ebba Busch gick ut med att de skulle sänka. Hon var väldigt sådär, den som var... Som pratade väldigt mycket om just det här med bensinen. Jag ska inte säga siffror. Men det var ganska mycket som skulle sänkas. Mm. Och det har typ sänkts en krona liksom. Mm. Sen valet. Alltså det finns en grej man borde ha med när man pratar om det där. Bränsleskatten typ räknas upp varje årsskifte. Mm. Automatiskt för att hänga med inflationen. Mm. Eller något sånt. Så när man säger sänka med... Ja, när man säger vi ska sänka med en krona, då kan man antingen mena relativt hur det är idag eller relativt hur det skulle ha varit nästa år om vi inte hade ändrat någonting. Mm. Det hade varit väldigt bra om man aldrig sa vi ska sänka med en krona eller ni har sagt att ni ska sänka med en krona. Mm. Utan vi ska sänka med en krona relativt hur det är idag, vilket också är 2 kronor relativt hur det skulle ha varit om vi inte gör någonting alls. Mm. Typ. Mm. Det är längre ja. Och inte lika slagkraftigt. Nej. Men det är en mer rättvisande bild av sanningen. Mm. Man kan inte bara säga ett antal kronor. Nej. För det är inte entydigt. Nej. Hade inte det varit bra? Ja, det var, jag ville lägga till det, förlåt. Nej, jättebra. Och det är ännu ett sånt där exempel på där man reducerar någonting som har flera dimensioner till ett enda ord eller ett enda tal. Mm. Det är sällan rättvisande. Och det hade varit bra om fler försökte undvika det, tror jag. Mm. Inte bara säga arbetslösheten är 5%. Ett problem med Twitter, särskilt med folk som twittrar ofta, är att det är helt omöjligt att hitta en tweet i valet. Men jag vet inte om det handlar om bensinpriserna eller vad det handlar om, men det var i alla fall så här. Ni sa ju att ni skulle lösa detta. Vart är lösningarna? Efter några månader bara liksom. Yeah. Mm. Jag vet inte om det var Anders Lindberg heller. Men... Även om en representant har twittrat en sån grej. Yeah. Så behöver ju inte det betyda att hela oppositionen beter sig så. Nej, men min upplevelse är att i alla fall ett antal stora representanter har yttrat sig... På det viset liksom. Jag kan ha jättefel vill jag säga. Men jag har för mig att det var under partiledardebatten som Magdalena sa det. Magdalena Andersson. Vilken? Det har väl varit ett par stycken? Mm, jag tror det har varit. Sen valet så har det nu varit kanske 2 tror jag. Jag har för mig att det var en i början av året och en nu i somras i juni. Är det så? Ja. Ännu en gång, jag kan ha fel. Men jag har för mig att det var det. Jag har för mig att den i somras var på TV4 och den... Första var i SVT. Okay. Så säker är jag. Så jag är ganska säker på det. Mm. Och då minns jag att Magdalena också sa så. Och så här skrev Jimmie Åkesson i Aftonbladet tidigare år. Citat. Därför går vi nu fram med en historisk satsning på sänkta bensin- och dieselpriser. Vi föreslår 3 åtgärder för maximal effekt som skulle göra en omedelbar skillnad i människors vardag. Med förslagen sänks dieselpriset med 10 kronor och bensinpriset med 6,50 kronor. Slutcitat. Så nu är frågan, när sänks priset på bensin med 6,50 kronor? Och svara nu inte bara att vi ska sänka bensinskatten, utan fråga, när sänks den med 6,50 kronor? Du har ju styrkan att driva igenom detta nu. Och då blir man blir lite trött bara att det ska kastas skit liksom, efter bara några månader. När hon uppenbarligen borde förstå det, att det tar tid liksom.
Samtidigt som det är skitbra att oppositionens uppgift är ju såklart att ifrågasätta makten. Låt oss vara ärliga, det är klart att de ska ifrågasätta. Självklart, det handlar inte om det. Men tillbaka till det som jag var inne på innan, att jag tycker det är så äckligt med den här pajkastningen, smutskastning, vad man nu vill kalla det. Men liksom, nej, jag gillar inte det. Jag vill se mer sammanhållning i svensk politik. Mer hjärta och mindre knytnäve. Mm. Det hade nog inte skadat i många fall. Men det har sagts många gånger redan. Jag menar inte att vi inte kan säga det igen, men kan vi konkretisera det? Eller det har vi gjort redan, kanske med flera exempel. Men det, konkretisera vad? Konkretisera vad vi menar med mer hjärta och mindre knytnäve. Vi har nog haft ett par exempel redan. Mm. Eller så. Det är väl det här samtalet mycket handlar om också. För det här har ju väldigt mycket med vårt ämne vi vill prata om idag, debattklimatet. Det har ju med varandra lite att göra, tycker jag. Ju mer hjärta vi har för varandra, desto öppnare samtal vågar vi nog ha. Ju mer knytnäve vi har, desto mer splittring, desto mer rädda för att säga vad man kanske tycker blir det. Om man ska konkretisera, alltså jag tror med hjärta kan vara att försöka ha mer förståelse. Jag kan ju lyssna på en person som jag tycker har idiotiska åsikter. Mm. Men jag kan förstå varför han tycker som han tycker. Så kan du inte tycka, Josef. Jag kan förstå varför någon tycker så. Aha, han vill ha ett sånt samhälle, eller han vill, alltså är du med att så här, det för mig, om jag ska konkretisera det, så är det mer hjärta för mig, att istället för att du tycker så här liksom med aggressiv betoning, att man istället går in med att jag förstår att du vill ha det här samhället på grund av men jag vill inte ha det så. Jag vill ha det på det här sättet. Mm. Alltså, är du med? Mm. Det är för mig med hjärta. Ja, alltså, det här, i boken Från världskrig till nätkrig. Jonathan Lundberg. Shoutout. Shoutout till honom. Det är en bra bok som handlar om hur debattklimatet har utvecklats på internet. Och dra paralleller till så här, olika tidsålder och så här. Men i alla fall, en av hans stora slutklämmar i den här boken, det är att vi måste ju förstå att alla vill ha ett bättre samhälle. Frågan är inte vem är det som vill förstöra samhället och vem är det som vill göra det bra. Utan frågan är hur gör vi ett bättre samhälle? Det är ytterst få människor som faktiskt vill förstöra samhället. Men det är ofta man bemöter sin meningsmotståndare som om denna personen vill förstöra samhället. Mm. Det finns två frågor. Det ena är vad betyder ett bättre samhälle? Och det andra är, hur tar man sig åt det hållet? Ja, den första frågan är väl ganska lätt? Nej, det är den inte. Okej. Okay. Och det här är också, anledningen till att den inte är det, är också ett bra sätt att bli mer förstående så som du vill att man ska vara. Och så som du nu säger att man ska vara. Men det sa du va? Nej, det sa du kanske inte. Vi låter Josef ha det och du har inte sagt det än. I alla fall. Det han sa. Kasta allt på mig. Nej, det är inte självklart vad som är ett bättre samhälle. För att bland annat ordet och begreppet rättvisa är centralt inom politik och samhällsdebatt. Men också det ord som människor är minst överens om vad det betyder. Människors tolkning av det ordet, eller vad människor tycker att det ordet betyder, spänner från allt åt alla till inget från någon. Ja. Från kommunism till total libertarianism utan skatter. Liksom. Ja, just det. Hela det spannet kallas rättvisa mm. av olika personer. Av olika personer. Ja. Om man kan förstå det, om man kan förstå att ordet och begreppet betyder olika saker för olika människor,
så kan man förstå varför någon säger det är inte rättvist, trots att man själv tycker att det uppenbart är rättvist. Right. Och vice versa. Men då vill jag vända på det och säga, är det någon som faktiskt strävar efter ett rättvist samhälle? Jag tror att rättvisan är ett instrument för att sträva mot ett samhälle med mycket lycka och lite lidande. Jag tror att det är vad vi definierar som ett bättre samhälle. Vad säger du? Mycket lycka? Vi ska maximera mängden lycka i samhället och minimera mängden lidande i samhället. Det tror jag är en... Inte objektiv, för det är så otroligt subjektiva ord. Mm. Men i alla fall en väldigt överenskommen bild av vart vi ska. Vart samhället... Vad politikens syfte är, vad vetenskapens syfte är, vad människors syfte är. Med lycka kan vi väl lägga in att alla ska ha det bra, typ. Vad menar vi med lycklig? Liksom? Ja, men exakt. Vi kan väl mena, för lycklig är så jävla flummigt ord, men om man menar med lycklig, I guess, att alla människor har det bra, vad nu bra är, det är också en debatt. Men liksom att... Alltså inte nödvändigtvis alla, för då är det då är en fråga om rättvishet. Men jag skulle till exempel säga att ett samhälle där 8 miljarder är fruktansvärt lyckliga och en människa har det ganska kast är bättre än ett samhälle där 8 miljarder en personer har det hyfsat bra. Mm. Även om så inte nödvändigtvis alla, men att vi ska minimera mängden lidande och maximera mängden lycka. Mm. Vilket kan göras genom olika rättvis format liksom. Det går inte att mäta. Nej. Lycka och lidande. Det är ju... men jag tror att du har fel även, eller fel. Okay. Nej. Du har inte fel. Men jag tror att du kanske möjligtvis inte har tänkt på detta. Även om det gick att mäta lycka och lidande typ, så finns det nog hyfsat många människor som inte tycker att det är viktigt, utan istället tycker att det är viktigt att människor följer vad som står i en religiös skrift, till exempel. Inte för att de blir lyckliga av det eller lider av det, utan för att en gudom har bestämt det. Och då är det så. Right. De har en övernaturlig sanningskälla, och dess sanningar gäller. Liksom. Right. Bra exempel. Islamiska staten tycker inte att det är viktigt att fler människor känner lycka. De tycker att det är viktigt att fler människor gör som de, eller lever som de tycker att, som de tror att en gud har bestämt att man ska leva. Och jag tycker, men jag vill också utmana dig lite i att, är inte islamiska statens drivkraft att om fler gör som Gud vill, så kommer fler komma till himmelriket och vara lyckliga? Det var en bra utmaning. Det var exakt det jag tänkte på. Det var bra att du sa det. Jag önskar jag vore teolog. Det kan också vara att islamiska staten är så sura på folk som inte ser att de har rätt. Att de vill se alla hedningar brinna. Mm, mm. Vill de att de ska lida? Menar du då? Eller vill de bara bränna upp dem för att de tror att Gud har bestämt att de ska göra det? Ja, det kan ju vara vilket som helst av dem. Mm. Det andra låter kanske mer troligt. Men de är åtminstone beredda att ta till våld för att ta sig dit. Mm. Eller för att människor ska bli lyckliga. Eller vad deras nu då tanke är. Ja. Det går inte att utesluta att det är så. Din poäng är i alla fall jättebra. Vad som är ett bättre samhälle är inte uppenbart. Nej, det är det faktiskt verkligen inte. Liksom. Nej, bra att du hade den. Mm. Tänker. Och också, vad var det du sa mer? Du sa två saker. Hur vi ska ta oss dit. Mm, det är ju det andra. Det är också det andra. Och det är ju likadant det som vi har pratat om första steget nu. Det är att, vad fan är det att ta sig dit? Alla har ju olika visioner om hur man tar sig Dit. Jag tänker att det är politikens stora fråga. Inte att definiera ett bättre samhälle kanske, utan att sträva efter att ta sig dit. För de bättre samhällena är väl redan definierade.
i ideologierna till exempel. Och det var 2 minuter senare. Ja, välkommen. Tur att den här micken har automatisk, vad heter det? Kompressor. Ja, typ. Efter mina skrattanfall. Ja. Är någon som är medveten om vart vi var? Oh. Ska vi se. Rättvisa var ju... Jag vet att vi pratade... Ja, just det. Vi pratade lite smutskastning. Vad är ett bra samhälle? Ja, precis. Ja, just och det. Och hur vi ska ta oss dit också. Och den grejen. Rättvisa är en grej som folk är oense om vad det betyder. Ja. Alla höll på att säga, men rättvisa är något som många tycker är bra. Men som många också inte är överens om vad det betyder. Mm. Right. Sen finns det annat som... Man är överens om vad det betyder, eller mer överens om vad det betyder, men där man har olika uppfattningar om vad som är bra och vad som är dåligt. Även om vissa aspekter också, det återigen då finns även aspekter där vi kanske i hög grad är överens. De flesta vill väl att utbildningen i skolan ska bli bättre. Right. Vad nu det betyder, men ja, att barnen som går i skolan ska lära sig mer i alla fall. Än, det är bättre än att de lär sig mindre. Givet att allt annat är samma. Det tycker alla är bättre, antar jag. Men verkligen inte alla tycker samma hur vi ska ta oss dit. Nej. Det är väl det som skiljer alla åsikter och alla partier och alla politiska idéer. Liksom. Det är både vart de vill och även när de vill till samma mål hur de vill ta sig dit. Mm, exakt. Hur målen ska se ut, typ. Och min poäng är väl att det är ändå... viktigt att inse att alla vill till något bättre. Mm. Det var väl det som Jonathan Lund, det var där vi var, ja, inne på, att, i boken där som vi körde här. Ja. Det var där vi var. Mm. För, där pratar han ju om yttrandefrihetens vikt kontra censur för att försvara demokrati. Mm. Right? Okay. Så här, vissa åsikter borde kanske inte få yttras. Kan man tycka då, för att de är ett hot mot demokratin. När Trump går in på Twitter och säger storma Kapitolium liksom. Det gjorde han inte, men han hade den vibe liksom. Det verkar inte som att han var jätteemot att Kapitolium stormades. Därför blev han avstängd från Twitter. Så men då menar vissa istället att man ska få yttra vad man vill, för att det är en så stark stolpe i demokratin att oavsett om det utmanar andra aspekter av demokratin så ska man få yttra exakt vad som helst. Liksom. Mm. Och båda lägren vill ju värna demokratin. Det är ju det som är den stora grejen här, va? Mm. Den som vill censurera är inte emot yttrandefriheten. Och den som är för yttrandefriheten vill inte att Trump ska säga storma Kapitolium. Nej, precis. Men de vill att han ska få säga det? Ja. Ja, mm. Ja, exakt. Ta koranbränningarna nu. Mm. Det är inte jättemånga som är glada i att koraner bränns. Dialogen är snarare om ska koraner få brännas eller inte. Det borde i alla fall vara diskussionen. Mm. Inte ska vi bränna dem? Nej, exakt. Nej, precis. Ja. Och om man har som inställning att ens meningsmotståndare också vill till ett bättre samhälle... Så är det kanske lättare att se den i ögonen och förstå argumenten. Mm. Men det är också när man... Lite om vi går tillbaka till det som du pratade om innan. Att det här med att mötas i mitten. Det är också det att visar man inte sig lite sårbar också. Om man förstår den andra. Men att, som du var inne på det. Att om den andra motparten inte förstår den själv. Att man blir lite, man står där lite med byxorna neddragna typ. Jo, det är ju kanske... Att du sätter fingret just på varför vi inte har ett respektfullt och öppet debattklimat. Mm. Att det är obehagligt att känna sig sårbar. Mm. Och man blir sårbar om man lyssnar på den andra. Mm. Och därför går inte folk in i mitten. Är du med? Ja. Ja, för att alltså, man vill visa sig stark. Ett fort är ju som bäst när det har vallgrav, lavaportar och stora murar liksom. Mm. Det är då ett fort är som säkrast. Mm. Men det finns en poäng i att fälla sina murar också och välkomna externa åsikter. Mm. Får jag ställa en fråga som har potential att knyta ihop säcken? Men som kanske också driver in på nya
ämnen och sådär. Kör! Vi skulle säkert kunna sitta här hela natten. Det skulle vi absolut kunna göra. Men då orkar ingen lyssna. Ingen som går lyssna. Ja, men absolut. Vi sitter här och pratar om att debattklimatet är problematiskt och att vi vill ha ett bättre debattklimat och så här, va. Vad gör det för samhället om debattklimatet blir bättre? Om vi blir bättre på att lyssna på varandra, försöka förstå varandra. Vilka konkreta förbättringar av samhället ser vi av det? Eller är det bara en principsak? Ja, exakt. Mm. En etisk dygd att vi ska lyssna på varandra. Jättebra frågeställning faktiskt. Jag tror att det kommer bli mer och mer öppet för att folk vågar säga vad man tycker, vad man tänker, och därmed kommer vi också kunna mötas mer på mitten, för vi kommer förstå varandra mer och vi kommer bli smartare. Och vi kommer förmodligen också ändra våra åsikter mer, för att om man aldrig får höra vad motståndaren egentligen tycker, för att den vågar inte berätta vad den tycker. Är du med? Den vågar bara visa, det här tycker jag. Men den har massor med saker den kanske tycker som inte vågar yttra sig. Vi kommer få ett mer öppnare samhälle, ett tryggare samhälle, ett mer förståeligt samhälle, om debattklimatet är mer fritt. Om samtalet är mer fritt. Är det någon skillnad mellan ett friare debattklimat och ett öppnare, en öppnare debatt? Jag minns inte exakt vilka ord du använde, men det lät som att du nästan sa P medför P typ. Du menar, frågeställningen var om jag menar att det är samma sak eller om jag menar att det inte är samma sak. Eller vad var frågeställningen? Min frågeställning är, sa du inte bara att ett öppnare debattklimat leder till ett öppnare debattklimat? Jo, det var typ så jag sa. Jo, 100%. Ja, nej, det är inte olika saker. Ja. Jag valde att använda två olika ord som är samma sak. Men Carl undrar, varför vill vi ha det då? Vill vi ha det för att det är rätt principiellt? Eller vill vi ha det för att det gagnar någon på något sätt? Du var ändå inne på just att vi blir smartare. Mm. Och man skulle väl kunna göra hoppet att ett samhälle med smartare individer har bättre chans att rösta fram en politik som kommer gynna samhället. Mm. Mm. Det sa du. Så det... Och så måste det... Så borde det vara. Ja. Yeah. Verkligen. Jag tänker också att det är en fördel om det inte bildas infekterad osämja inom familjer eller vänkretsar. Mm. Som en följd av åsiktsskillnader. Det är en fördel för de inblandade individerna. Och det borde vara en fördel för samhället om det är en fördel för individerna. Ja, jo. Om man vill vara väldigt så här samhällsmekanisk, inte bry sig om känslor överhuvudtaget liksom, så kan man ju tänka att en individ som inte har några problem med sin familj och sina relationer och sådär kommer vara effektivare i sitt arbete till exempel. Ja. För då kan man koncentrera sig mer på det. Sure. Och då har man också, om man har en god relation med sin familj och sina anhöriga, så har man, då har man ett starkare skyddsnät. Yeah, man har en, som du sa, bättre välmående. Ja, och man har fler som kan hjälpa en med saker, till exempel. Ja. Right. En sista take så här, som är spännande också, det är väl att också att motsatsen mot ett fritt debattklimat måste väl på något sätt ändå vara lite cancel culture. Och jag tänker right. Att cancel culture-grejen skapar osäkerhet. För att vi vet inte riktigt vad man har varandra, för att man är livrädd att bli cancelad, eller man är livrädd att förlora sitt jobb, eller man är livrädd för att det ska skapa friktion som skadar ens integritet eller ens privatliv. Mm. Så har vi ett fritt debattklimat där man vågar säga vad man tycker, och det, om vi låter oss säga att vi bara kastar all form av cancel culture åt helvete,
så tror jag det skapar en säkerhet också. Att vi känner oss säkrare med varandra. Tror jag. Man känner sig mer trygg. Mm. För att om du på riktigt står för vad du tycker och tänker och vågar stå för det. Jag tror du vet, man blir mer rakryggad och man vet vem man är och vad man står för. Om alla går runt och är så här osäkra, man har inte frågasatt vad man tycker och jag vågar inte säga vad jag tycker, vet man, ja. Jag tror att det skapar osäkerhet liksom. Så det är också en anledning till varför jag tror att ett friare debattklimat är bättre för oss. Ja, alltså jag tänker ju att en av de stora konsekvenserna av att inte ha ett fritt debattklimat är polarisering. För jag tror att folk tänker ändå säga vad de tycker och hittar sätt att göra det på. Och om det är i stängda rum istället för i öppna rum så blir det egentligen som så många olika censurerade åsiktspaket som finns, så många ekokammare blir det. Jag vet inte om ekokammare är ett ord, men på engelska finns det echo chamber i alla fall. På svenska också. Nice. Och om man sitter och bara pratar med folk som tycker som en själv och bara för att det är de enda som tillåter att man pratar om de här sakerna. Just. Så bygger man på varandra och separerar sig själv från resten av åsiktspaketen mer och mer. Jag är inte så insatt i amerikansk politik, men om jag har förstått det rätt så är Amerika eller USA är numera ett väldigt polariserat land. Jo. Där man kollar på den nyhetskanal som stämmer överens med sina åsikter. Just det. Och man pratar bara med dem som stämmer överens med sina åsikter. Och staterna är väldigt skilda i åsikter och så här. Mm. Så man beblandar sig inte med folk som har skilda åsikter. För man vill inte det. Just det. Det är mycket bekvämare att sitta i ekokammare. Och när man gör det så ja, då kan det bli stormningar av Kapitolium eller vad fan som helst eller att man röstar fram en tv-kändis som president liksom, eller vad det nu handlar om. Ja, det kan vi nog ändå vara överens om att polarisering inte är något som vi borde vilja sträva efter. Jag har svårt att se att det gynnar samhället, ja, i alla fall. Mm, precis. Mm. Även om det är väldigt behagligt med polarisering för varje individ. Det är behagligt att aldrig behöva utmana sina åsikter. Det är därför vi faller in i polarisering om vi inte strävar efter ett öppet debattklimat. Ja. Right. Jag menade att det inte gagnar samhället som du menade. Ja. Du menar att man hamnar i någon slags politisk bekvämlighetszon liksom? Ja. Ja. Det är ju alltid bekvämt att sitta och prata med folk som bara tycker som en själv. Ja. Och gör man det så blir samhället polariserat och jag har svårt att se hur ett polariserat samhälle gynnar samhället. Ja. Det verkar inte ha gjort det i USA i alla fall. Nej. Nej, inte för någon rimlig definition av gynnar och samhället. Ja, men det är inte så självklart alla gånger vad ord betyder, men därför gillar jag att använda uttrycket för någon rimlig definition. Nej, skitspännande. Ska vi vara nöjda så, tycker ni? Var det ett bra sätt att knyta upp detta på? Kanske. Eller har någon en episk kläm? Vi kan säkert göra fler avsnitt på liknande tema. Ja. Yeah. Men de får inte bli för långa. Så att, vi behöver avsluta detta nu. Annars så... Det är lättare att lyssna på 5 avsnitt en timme vardera än 1 5 timmars avsnitt. Det är vi säkert. Annars hade vi pratat bagoja. Alltså 50% av tiden. Istället för att ha 5 håll käften avsnitt liksom. men då kan ju jag i alla fall avsluta med en one-liner. Och jag vet inte vem som sa detta. Och det var nog inte på svenska från början. Men yttrandefriheten har bara som uppgift att skydda opopulära åsikter. För populära åsikter behöver inget skydd.